southeast, yeah, rains a lot. From the southeast, yeah, it really rains a lot. Why she's looking for blocks to hot box. Leveled up, I'm with Steve, I'll step out the drop top. Yo, we'll pass the cop, I just hope they don't look in my sock and see what I really got. Drugs and tings. Stick with me and feel the fire. You ain't feeling nothing, you liar. Stick with me and feel the fire. God morgon, London. God morgon, London. God morgon, London. Represent, this is my free pass for Brexit. Oj, nu kände jag lite regn, vilket tur att jag tog på det här flyget. God morgon, välkomna till, oj, nu blåser det här, vart ska jag stå så att jag försvinner i blåsten. Här. Jag och Elin befinner oss i London. Nu har vi precis checkat in till vårt hotell som ligger här, ska visa. Kolla vad fint. Oj, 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 oj. Där bor vi. Och nu är klockan, jag ska se vad klockan är. Nu är klockan 11:28 och vi ska gå och äta brunch. Brunch! Tackar, tackar. Så det är det som händer nu just nu. Just nu är det photoshoot på det, så det är därför vi står här. Ibland, ni vet, så bara får man till dem och visar jävla gulligt. Håller med. Så nu så är vi på väg. Kan visa min outfit så länge medan Elin står och fotar. Om jag vågar ställa ifrån mig den här polyen. En kappa. Vi ska gå till Granger. Cause I'm that local. Ja. Ja. Så det är det. Tagaka. Nu har vi ätit brunch och tar lite promis här med kaffe och paraply för att det regnar. Jajamän. Som det ska i London. Och nu ska vi ta en liten promis mot Harrods. Yay! Och det här är min favorit. Alltså jag tycker det här är så mysigt. Men det är alltså det här är jag sa det, nu skulle man. Jag kan dö. Mm. Jag känns inte, jag vill fortsätta med det. Ja. Mm. Och ikväll då? Ikväll då, det får de se. Check out va? Häng med. Häng med. Jag vill ha, alltså jag kommer köpa julklappar tror jag. Jag kommer behöva göra det. Här. Skitbra höjd. Här är jättebra höjd. Oj, jag. Vi är inne på Harrods och ska bara kika runt lite på mysiga grejer. De har julgrejer. Alltså jag måste säga det. Älskar det här. Elin, glöm inte köpa Christmas pudding. Alltså jag dör för julmyset här inne. Kolla. Och kolla här. Chokladtomte. Nej, kolla här. Ja, fin. Vem skriver du med som gör att du står och letar mycket? Han som vill köpa flera saker till mig. Vad skulle han köpa? Han bara, you went shopping without me? Jag bara, no, just window shopping. Kan någon sponsra mig med den här väskan? Please. En fattig student utropar, help me to buy this bag. Ja. Oh. Jag vill ha den. Men Elin, det är 10%. Kan du köpa den åt mig? Ja, okej. Vad blir 10%? Skit jag lägger. Okej, hörni. Ni är redo.
vi har en liten som bär alla våra kassar. Han är lite fin på. Exakt. Och nu så ska vi åka mot Oxford. Ska jag hela vägen till Oxford? Fan, utan... Nej men Elin ska köpa en mascara på Tico. Well needed, så det är vad vi ska göra nu. En liten shoppingtur helt enkelt. Jag måste köpa te till min mamma också. De har frågat. Sweden, nej! Sweden var det i alla fall. Kom tillbaka så. Nej, det var inte hon! Fel. Go Sweden! If you believed in me, yes, it's only a canvas sky hanging over a muslin tree, but it wouldn't be believe if you believed in me without your love. Hej, nu är vi på hotellrummet och vi har checkat in. Klockan är En moment. Klockan är 17:31 och jag skulle vilja visa er mitt bästa tips när det kommer till att packa. Och det är, jag har såna här bags från Bag Av som är skitbra, där man packar grejerna i. Så här har jag klackskor, här är lite smink och det finns en massa, jag har inte med mig alla nu, men smycken, så här har jag för ett par till skor. Alltså det är skitbra. För att då packar man bara allting i påsar. Och sen skor är ju bra för att annars så blir de så himla... det blir så smutsigt i väskan liksom. Så det är ett tips. Nu så håller vi på och laddar telefonerna lite. Vilar upp oss. Jag har köpt lite förfriskningar. Ska göra en haul, vänta. Dagens inköp. Först har jag faktiskt köpt en mascara på Kiko. För att Elin köpte den här. När köpte du den? I New York. Alltså, när hon var i New York. Elin är lite bitter där borta. Det är fucking bra läge. Det är för jävla fucking skit. Vad sa du? Är det för jävla fucking skit? Mm. Så då testar jag också den, för jag är inte den som är den liksom. Så att vi ska testa den här från Kiko. Sen, det var inte den jag tänkte visa. Jag har fan mitt smink. Lägger ner den här i sminkpåsen. Det som jag tänkte visa var förfriskningarna som jag har köpt. Bubbel. Och det här, alltså det här är det godaste jag vet. Det är ginger beer. Alltså inte öl, för att jag tål inte öl. Men ingefärsdryck typ. Den är svingod. Drack jag första gången här. Det finns på systemet ibland. Om man kanske förhandsbeställer. Och man är väl inte i England om man inte äter salt och vinägerchips. Så det har jag köpt. Nu så ska vi vara här och chilla lite. Om ett tag taggar vi väl till igen. Ska vi äta middag och gå ut på Liberty förmodligen, eller vi får se. Vi får se vad kvällen tar oss helt enkelt. Men häng med, det blir kul, jag lovar. Så nu när Elin är inne på toa så tänkte jag göra en snabb room tour. Här kommer man in, det är inte jättestort cell. Här har vi min packning. Och här har vi våran säng och mina chips. Nu ser ni ingenting här ute för att det är väldigt mörkt. Men det är väldigt fin utsikt. Jag tror att den heter någonting med Prince. Ja, jättemysig liten park. Jag kan visa imorgon i dagsljus. Bra. Och ändå väldigt, väldigt billigt hotell. Skål på det. Nej men, åh nej men tjena. Nej men då får ni också se mig i min sexigaste strumpbyxa. Den här gillar jag så. And the man I'm gonna crack in again. Vad gör han? Vad gör han? Va?
Upp till bevis. Va? Jag pratar med min kamera och min mascara. Okej, så jag måste ge Elin den här. Credit till Elin. Ta mina ögon fast här. No clumps. Tips. Sigo. Det här är min outfit. Det är Elis outfit. How to dance in a longer club. Ja. Åh, den här är så jävla bra, Elin. Jag blir så taggad den här där. Okej, planen nu. Jag ska spela min sista riktiga bra låt innan vi ska gå till Tesco och köpa lite mer mat, för att vi blir lite hungriga. Klockan är 19:12. Och sen så ska vi till, vad heter det? Se efter mig. Va? Sumo-san Twaiga. Sumo-san? Sumo-san? Sumo-san. Sumo-san. Twaiga. Twaiga. Ja. Lycka till. Sumo-san Twaiga. Ja, yeah, she got it! I got it! Riktigt bra sista låt här. Samma. Nej, nu går jag till Tesco. Häng med. Här har du candy någonting. Candy world. Candy world. Det ska ju vara min då. Skoja. I'm so funny. Tänk för att när vi har gått från Bayswater, då låg Tesco mitt emot. Men vi gick från Queensway. Nej, men den första gången när vi gick ut från Bayswater, när vi kom. Jag menar det. I was right for the first time in my life. Yay! Oj. We are the Tescos, we are the Tescos. Hanna fattar. Och Elin med, för jag har precis berättat en sjuk kul story. Då har jag köpt resans absolut viktigaste inköp. Te till min mor. Vill du ha lite te? I've got some tea. I've got some tea. Är du nöjd mamma? Like om du tycker att det var bra att jag köpte. Vet du hur många sådana här bilder jag har? Typ att det är låt. Här, det finns ingen låt som ger mig så mycket pirr som den här på The Underground på väg ut med Elin fucking Gelfis. Nej alltså, bara lyssna och fucking njuta. Åh, oh, Black Beatles! Black Beatles in the city, be back. Meaning you think to confiscate the monies. I feel like... Du och jag, men... Oh my god! State your name, cuz. Stormzina. And what are we doing today? Refereeing. Yeah? Fucking refereeing. Yeah? Five in the pot.
Let's go. Man, Chassis better than me. Rupert, shut up. Better than me? Shut up. K to the A. There's no champagne, we don't break. Yeah, I'm the best, I'm so cocky. I got a mob like ASAP Rocky. I said trends, don't mind copy. They catch feelings, I catch bodies. They roll deep, gangsta raps about. We see my man over there with a pouch. The mouth so south, through the lens that there ain't no joke. Dudes don't fool like he's got no mouth. I wanna make my mom so proud. Now your mom will cool like go now. All of my ends don't. Nu så drar vi då. Då drar vi på middag. Jag ska kissa först. Vad sa du? Jag ska kissa först. Okej, och jag tar inte med kameran för att det kommer hända så jävla mycket. Den får inte plats i den här väskan. Excuses, det kommer bli så jävla stökigt som kommer ta tid. Men jag kanske mobilvloggar lite. Så det ser ni här. Och sen hörs vi imorgon igen. Ny vlogg! Hejdå, puss och godnatt, bye bye! Remember back then, you never knew me. Back to the east side, to the east side. Remember back then you never knew me.